Hej och välkomna! Det är dags för IMIs frukostseminarium igen. Vad roligt att vi har så många med oss och det är kul att ni följer oss gång efter gång här. Det är ju faktiskt den sjunde frukostseminariet nu, vilket är helt otroligt. Och idag har vi ju ett tema som är What if the world was equal, vilket är jättespännande. Och vi har ett litet annat upplägg idag som vi kommer gå igenom med er. Men som vanligt kommer ni alltid kunna ställa frågor i chatten. Men idag kommer vi också integrera via Mentimeter. Jag heter Andrea Grunmalm och är en av grundarna på IMI. Och jag tänkte att vi kör ett litet kort varv här runt bordet för att presentera oss. Yes, jag börjar. Alexandra Ryttebjelke, en del av IMI Team, varit med sedan augusti och det ska bli jättekul att diskutera det här ämnet med er. Samuel heter jag. Läser min master på Handelshögskolan i Business and Management och gör just nu mitt internship hos IMI. Jag har lärt mig jättemycket nu här de här 2 veckorna som jag har varit här och känns superroligt att få med er här idag på det här frukostseminariet. Kul att du är med. Så verkligen, så roligt. Ja. Och Charlotte Mattfolk heter jag och är också en av grundarna till IMI och det här temat är så otroligt i linje med det vi står för och faktiskt också väldigt mycket grunden i varför vi har startat IMI. Så vi ska berätta lite mer om det. Ska du bara berätta lite om de här seminarierna vi har haft innan, Andrea, innan vi går in på det? Ja, men det gör jag gärna. Och vi har ju faktiskt börjat med vårt nya samhälle efter corona och sen har vi kört vidare i en för hög takt, ett stort seminarium varje månad. Och de här seminarierna finns ju inspelade både på YouTube och även på Spotify. Så att man kan välja vad man vill lyssna på dem eller titta på dem. Och vi vill ju också gärna ha ert engagemang på alla möjliga sätt. Så följ oss gärna i sociala medier eller kontakta oss så kan vi också föra en diskussion och presentera tidigare seminarium. De här finns på imi.se också. Härligt. Yes. Bra. Lite om IMI då och varför det här är så i linje med vad vi står för. Hela grundtanken egentligen, alltså jag har ju jobbat inom management consulting i 20 år och älskar den branschen. Jag älskar hela idén om att man hela tiden får nya spännande uppdrag som alltså aldrig riktigt är det andra likt och som är ja, men väldigt ofta utmanande och man får verkligen tänka till för hur man ska lösa de här, nya problemen som man ställs inför. Och då jobbar man ju på de här ofta stora konsultbolagen eller det finns lite mindre firmor också. Men det som slog mig var ju att det är ganska svårt att ha ett, alltså om man vill åt de här utmanande uppdragen och samtidigt vill ha lite större kontroll över sin vardag. För man är ganska, i konsultbolagen så är man ganska uppslukad av allt som händer där och alla möten och sättet att jobba på och strukturerna som det ju är i väldigt många bolag. Man måste förhålla sig till det. Och där ser vi en väldigt tydlig rörelse på arbetsmarknaden mot att det är inte alla, men ganska många börjar känna det här att finns det ett friare sätt för mig? Finns det ett sätt där jag kan ha lite mer att säga till om vilka uppdrag jag faktiskt ska ta? Och faktiskt att jag kan vara beredd att ta konsekvenserna av att om jag inte gör det så är det jag som någonstans tar kostnaden för det och inte någon annan. Men då kan jag också få bestämma lite mer själv. Så det är en del i det. Men sen är det också en otroligt viktig del och det var när jag insåg, vi kommer att prata mer om det senare, att alltså kvinnor startar inte bolag i någon särskild utsträckning alls och man har av någon anledning så verkar det vara så att man har, om det är, ja, och det här är ju jättesvårt att veta naturligtvis och det gäller ju hela det här ämnet att det är så känsligt liksom med vad det är egentligen som leder till vad. Men om vi tittar på statistiken så ser vi i alla fall att kvinnor inte sitter på kapital. Och kvinnor har inte liksom finansiella medel och det gör ju någonstans i slutändan att hur vi än pratar om det här med att kvinnor ska ha liksom mera makt och möjligheter och alla möjliga olika saker så kommer jag ändå tillbaka i tanken till att om vi inte sitter på kapitalet, om det är fördelat bland alla män och vi knappt har någonting av det, så hur ska vi någonsin kunna få möjlighet att få inflytande?
Och därav då så tänkte jag att jag vill starta ett bolag som verkligen handlar om att möjliggöra det här kunskapsutbytet och strukturkapitalet och hela den här erfarenhetsdelningen som man har i ett konsultbolag som är väldigt stark och väldigt värdefull. Men också en friare tillvaro där man väljer sina uppdrag. Så med det sagt då, så tror vi och hoppas att vi bidrar till att skapa en större, alltså equality, det är både jämlikhet och jämställdhet. Så vi hoppas väl att det leder till både och där. Och vi växer ju snabbt, vi har 200 giggare i våran bas och vi får också in en massa spännande uppdrag hela tiden, vilket är jätteroligt. Så att vi hoppas ju också att det är fler och fler som kommer supportera den här idén. Och det märker vi när vi pratar med kunder också, att man gillar den här tanken på att faktiskt också, det är inte bara så att det kommer finnas en renodlad gigmarknad och en marknad för anställda, utan man kan röra sig däremellan. Man kan vara anställd, man kan ta något gig också inom någonting som man är duktig på. Så att det här att man måste hålla sig på den ena eller andra sidan, det tror vi det. Om 10 år så hoppas vi verkligen att det här ser helt annorlunda ut. Och det är många som uppskattar den tanken. Sen så hände det ju en jätterolig sak här i, ja, det var egentligen efter årsskiftet någonstans, som vi blev kontaktade av något som heter The Social Movement. Och det är lite intressant story bakom det här, för det är en kille som heter Chris Lavoie som har startat det här. Och det är med en väldigt stark övertygelse om att vilja förändra världen. Och han har då jobbat med väldigt mycket stora produktioner, allt ifrån alltså The Apprentice, Shark Tank, den typen av så här businessprogram. Och känt att kan man inte, alltså det är mycket tävling, det är mycket, det är mycket bra idéer, det är bra människor som är med i det här, men borde vi inte kunna nyttja all den här kapaciteten till något riktigt bra för världen? Och skulle man inte kunna göra någonting som sträcker sig över lite längre tid? Och det var då som han kom upp då med den här tanken på The Social Movement, att starta igång någonting, och som inte, även om det här kommer ta sig uttryck i en serie, så är hela idén att samla ett nätverk av entreprenörer globalt som intresserar de här frågorna, som vill driva dem och som kan göra mycket större skillnad tillsammans än om de skulle göra det här själva. Så det här blir som en mötesplats och ett nätverk som man skapar. Och man ser det faktiskt lite grann, bara en sån lite symbolisk grej, att man har en sån här liten gul profil då i sociala medier och så. Och sen ska man säga då att det hette först The Social Movement och startade upp så. Men sen så, för att paketera det tv-mässigt, så är konceptet 4 days to save the world. Och det är helt enkelt så att man får jobba då 4 dagar med att lösa ett specifikt världsproblem då. Och det är i samarbete med FN och de globala målen. Så att det är väldigt liksom styrt utifrån det. Och det är en blandning av entreprenörer och professorer och personer, företagsledare också som har tagit in i det här, som man tycker att liksom visa på ett engagemang och intresse för de här frågorna. Och sen det som jag tycker är jättekul och inspirerande, det är just den här alltså tron på kraften i att det går verkligen att göra skillnad. Lite som det här citatet då, never doubt that a small group of thoughtful committed citizens can change the world, indeed is the only thing that ever has. Man kanske inte behöver vara liksom alla för att göra skillnad, utan det räcker med en mindre grupp. Så kan man liksom sprida sina tankar och sätt att jobba till väldigt många andra. Så det är en väldigt kraftig idé. Och Charlotte, jag tycker det är lite spännande med sociala medier, som vi har pratat om en hel del här i våra frukostseminarium. Mm. Det var ju faktiskt så som du blev kontaktad. Ja, precis. Att de hade lyckats fånga upp det, att vi skrev om de här sakerna. Vi har ju hållit på med det här ett tag. Och vi kunde till och med tracka det tillbaka till någon gång i februari, när jag tror att båda vi två, när man kunde vara på semester och vi var det. Och hade lagt ut något. Och där hade de börjat se, faktiskt att följa det som vi
men våra budskap som vi la ut. Så där ser man hur kraftfullt det kan vara. Det hade vi inte trott då. Nej, och det, när vi kunde härleda det till då februari förra året, då var det faktiskt någon i Sydamerika som hade snappat upp oss. Och det var där det började. Precis. Och sen det här amerikanska tv-produktionsbolaget. Ja, jättehäftigt. Ja, det är liksom kraften i de här kanalerna. Mm. Och vi har inte ens betalat för det, liksom, utan det är vad vi sänder ut. Precis, så där ser man att det är ett väldigt värde i att... för ibland kan man säkert fundera lite över det. Vad är värdet i de här sociala plattformarna? Mm. Det finns ju såklart en debatt om, så är det bara massa skryt? Och, och det avgör man väl själv kanske, vad man vill sända. Men om man har någonting som man verkligen vill säga, så tror jag att det är ju det som händer någonstans, att man inser att vi lever i en globaliserad värld idag, så det här går att hitta var man än är någonstans. Ja, ska vi gå vidare till agendan? Yes. Ska jag berätta om den, eller ska du berätta om den? IMI, det har vi faktiskt redan dragit nu då. Ja. Och sen kommer vi komma in här lite grann på vad är jämställdhet? Mm. Och där kommer vi också komma till den första frågan faktiskt, som ni ska få svara på via Mentimeter. Mm. Och sen kommer vi gå igenom ett antal områden där vi har gjort en hel del research som vi ödmjukt kommer att presentera och diskutera. Och här tar vi tacksamt emot all input från er. Och här kommer vi också ha en fråga till er där ni kommer få vara med och tycka till kring de här områdena. Och sen avslutar vi med vad som har störst påverkan. Hur ska vi börja angripa det här? Mm. Och starta movementet. Och det är ju det här som vi behöver hjälp med också. För hela idén med det här programmet är ju någonstans att så här, ringa in områden där man verkligen kan göra skillnad. Ja. Så nu behöver vi hjälp. Ja. Och man ska säga så här, vi vet att det är ganska många som är med och lyssnar här nu, som är väldigt duktiga på specifika områden. Mm. Och kanske sitter och tänker så här, har de läst den här rapporten eller vet de inte det här? Eller, och vissa saker har vi läst, andra saker har vi absolut inte koll på. Mm. Och då vill vi ju jättegärna, om ni kan skicka det. Vi kommer ha en adress i slutet här som ni kan skicka sådana saker till. Och det kommer vi uppskatta jättemycket. Mm. För det är väldigt värdefullt. Ja, för våran tanke är ju att fördjupa oss i område för område nu framöver. Precis. Tillsammans med er. Ja. Ja, spännande. Ska vi dra igång då? Yes. Då tar vi och tittar på det här med själva liksom beskrivningen av det här projektet. För man ska ju också säga så här då, att vi kommer själva att driva det här som ett projekt under ett års tid. Och det kommer finnas möjlighet att vara med i det, så det kan man också höra av sig om man vill vara delaktig i det här projektet. Och det som vi ser som någonting som vi vill bidra med, givet att vi har jobbat mycket med framtidsanalys och hur ska framtiden se ut. Och där vi, och nu ska man säga, idag så kommer vi prata ganska mycket om statistik och fakta och så här, problembilden, var står vi? Men som vanligt när det gäller strategier och framtiden, när man ska ta sig till något nytt, så är det otroligt viktigt att formulera en målbild kring var vill man, vad är det för målbild och vad ska jag säga, områden som vi faktiskt vill förändra. Hur ska de se ut i slutändan? För om vi inte vet det, så blir vi lite som ett skepp på ett hav utan att veta vilken kontinent vi ska till. Och det tror vi faktiskt är lite ett problem idag. Att det är ganska oklart vad vi egentligen vill uppnå med det här med equality. Alltså vad ser vi framför oss? När har vi uppnått det här? Och givet att också människor vill olika saker. Mm. Och vi kommer in lite på det här med också att den värld vi lever i idag har ju styrts av en viss typ av värderingar och sätt att se på världen som vi kanske också vill ändra på. Mm. Och då blir det ännu viktigare att förstå vad är det vi styr mot. Så det här är då några frågor som vi tycker är väldigt viktiga här. Det med hur ser den här jämlika, jämställda världen ut? Hur kan vi komma dit? Vad behöver förändras? Vad vill vi ha kvar?
Och här är ju, tror vi också att det är väldigt viktigt att å ena sidan ska man ju lösa problem, men ska man göra systemskiften så är det ju inte bara fokus på att lösa problem, utan det handlar ju också om att nyttja helt nya möjligheter. Mm. Så de vill vi också fånga in. Vad finns det för helt nya sätt att göra saker på som inte alls egentligen är svaret på något problem vi har idag, men det är ett bättre sätt att bygga upp världen på. Och sen är vi ute efter det här då, vad skulle verkligen göra en skillnad och hur kan vi göra det, hur kan vi börja jobba i den riktningen? Och nu verkligen så här, det görs ju massor med saker på många olika områden och vi ser ju verkligen hur man vad ska jag säga, flyttar fram positionerna inom väldigt många områden. Men det går väldigt långsamt och det kommer vi också titta lite på här senare. Det tycker vi är för långsamt. Om man kommer lite till det här med definitionen då, så kan man ju ge sig in och titta upp liksom på olika håll hur definierar man equal. Och det som kommer upp på de flesta ställen, det handlar ju då om att det är the quality or state of being equal, especially in status, rights or opportunities. Så det kommer upp väldigt liksom i de flesta sammanhang. Så det handlar ju om någonstans det här med status och rättigheter och möjligheter. Att det ska vara lika. Och sen kan man ju ha vad ska jag säga, väldigt olika syn på hur man vill nyttja sin status eller sina rättigheter. Eller vad de här möjligheterna för mig ska vara. Det kan ju vara helt olika än vad du vill, Samuel, eller du. Så det här, det är ju väldigt liksom väsentligt och svårt. Ja. Det hade ju varit lättare på sätt och vis om vi hade sagt att ja, men vi har bara ett mål att nå. Ja, men verkligen. Och det är väl därför också man måste se över liksom en helhet av olika perspektiv. Mm. Och sen finns det faktiskt också en del som just tar in ett antal ord som till exempel då kärlek och balans och enhet. Och att det är en viktig del i att kunna skapa den här liksom jämställdheten och jämlikheten också. Att det måste präglas av det för att man ska uppleva det. Och sen är vi också lite inspirerade av, det finns nämligen ett australiensiskt universitet som är startat av en väldigt känd australiensisk entreprenör som behandlar, vad ska jag säga, ekonomi och fred. Och det egentligen, det startade upp som ett institut just för att ja, men säkerställa att världen jobbar mer mot fred och att man sätter ihop då liksom den finansiella situationen med fred. Och då gör man en definition av fred som att det är otroligt viktigt att inse att fred är väldigt mycket mer än bara bortovaron av krig. Och det, vi tycker att det egentligen passar ganska bra även för det här begreppet med equality. Att det är inte, där vi kan känna, jag menar, vi alla har ju jobbat i bolag eller varit i sammanhang där man har diskuterat de här frågorna och där det kanske blir ganska inriktat på numerärer och hur många kvinnor och män eller mångfald eller liksom lönenivåer eller vad det nu kan vara för någonting. Så man är ganska inriktad på att det ska jämnas ut och ligga på en rät linje. Men om det fortfarande är ett instabilt system så räcker ju inte det. Nej. Och det är det man är ute efter här. Att det är ingen idé att bara ha ambitionen att uppnå jämställdhet och jämlikhet och inte säkerställa att det är ett robust system runt omkring det. Så det är dit man måste nå. Och då, där pratar man då om positiv och negativ peace och här skulle man också kunna se det lite grann som att det finns någon form av positiv jämlikhet som innebär att man har lyckats uppnå ett sådant system, medan en negativ jämlikhet, om man nu kan uttrycka det så, skulle innebära att man har inte en robusthet i systemet. Och sen det sista här då, som jag har sagt flera gånger, men man måste komma tillbaka till det hela tiden, att hur kan vi både uppnå det här jämlika på olika sätt? Mm. Och varför jag tycker det är så viktigt är också om man faktiskt går tillbaka till det här med min egen erfarenhet i konsultbolag och så tycker jag att man, det är ändå, utmaningen har alltid varit att man har en måttstock att utgå ifrån med sättet att bygga upp bolag med
hierarkier på ett visst sätt och roller som ser ut på ett visst sätt och incitamentsystem som ser ut på ett visst sätt. Och man förutsätter att vi ska bara justera så att alla kan liksom verka i den här miljön. Det är så vi ska tänka istället för att tänka, är det här rätt miljö? Har vi byggt upp systemet på rätt sätt? Borde vi utmana det? Finns det andra sätt att göra det här på som gör det tillgängligt för många fler? Och det här är inte, det finns inte så många, det har varit lätt om det hade funnits en massa exempel som man kunde peka på att de gör ju sådär. Eller det finns, men jag tror att det här är lite grann en nöt som många sitter med och inte riktigt har svaret på. Så, men de här sakerna vill vi ju kunna diskutera och så spännande. Få massa inspel från alla människor som har en massa tankar kring de här frågorna såklart. En sista bara på det här med lite definition och just för att som samla ihop begreppet. Eftersom status är en viktig del i det här så hade vi en ganska intressant diskussion också kring det här med vad är hög status och hänger det ihop egentligen med ett jämlikt och jämställt samhälle? Alltså, för om man värderar saker som egentligen ganska ojämställt eller ojämlikt, då är det ju kanske en risk att man driver i den riktningen. Alltså man önskar sig saker i linje med det man värderar högt. Ja. Så här tror vi också att man måste ifrågasätta och fundera över vad är det vi sätter högst. Och med det inte sagt att det här är fel, men vi måste åtminstone fundera över det. Och några exempel är ju, vi är ju väldigt fascinerade av människor som är väldigt duktiga på en sport eller som sticker ut med någon typ av kunskap kring något område. Det är ju väldigt högt värderat i samhället. Och idag så är det också väldigt högt värderat med de som lyckas fånga uppmärksamhet och sticker ut. Och så här. Det vill ju väldigt många göra. Ja. Och vi är väldigt fascinerade av miljardärer och unicorns. Och vi pratar hela tiden om hur viktigt, jag menar, går man på handel så vill man ju bygga en enhörning, eller hur? Ja, men lite så. Men jag måste faktiskt säga det också, att ja. när jag liksom klev in på min master på handel så hade jag en liten bild av, liksom en liten förutfattad mening av att okej, om man går där så är det liksom det som är hög status där. Mm-hmm. Är att få det coolaste internshipet, jobba på den ballaste startupen och sådär. Mm-hmm. Men det är faktiskt så att det där har ändrats lite. Alltså nu i min klass just nu så är det liksom nästan, de som har hög status är lite de som får liksom livet att funka. De har kanske ett bra jobb, men de gör många roliga saker vid sidan om och liksom, det är lite det som kanske är den nya liksom höga statusen, i alla fall så som jag upplever liksom i min klass just nu. Så det är lite spännande, det där kanske har ändrats mot vad i alla fall jag trodde och tänkte innan. Liksom. Och det är helt rätt ställe att ändra det på också. För jag tänker att det är ju sådär att det rasslar liksom vidare i samhället. Ja, precis. Ja. Och det där är ju, för det är såklart också så att det har varit väldigt högt värderat att studera vid någon, vad ska jag säga, välrenomerad skola och jobba på vissa företag som anses väldigt liksom i framkanten. Och varumärken som är, liksom står för någonting som vi beundrar. Så vi har ju en väldigt, vad ska jag säga, det här har ju styrt oss väldigt mycket i det så här konsumtionssamhälle som vi har varit i. Och så börjar vi se de här tecknen då som vi kallar lite för utmanarna då, med att det faktiskt, att relationer, tid, hälsa, en hållbar livsstil. Det är faktiskt viktiga saker som är, om vi värderar upp dem så kommer vi nog att se på hela systemet lite annorlunda. Och ha mer långsiktighet. För det är ju så på många arbetsplatser att man trots allt har liksom sett ganska mycket på liksom karriären. Så man ska prestera och prestera och prestera och sen så åker man av om man inte pallar trycket. Och det är ett ganska kortsiktigt sätt att tänka ändå. Det är ju bättre att se till att man får helheten att fungera. Eller att man också så här flyttar till den typen av roll som man passar i. Och inte, för jag tror att det också är ganska många människor som kanske har ett jobb för att man ser en prestige i det.
och har det finns förväntningar kring att man ska ha det. Fortfarande idag så är det ändå så. Ja. Fast att det kanske inte är det man drömmer om. Jag tänker de här intressanta spaningarna som ni nämner här, det handlar ju ganska mycket om att samexistera tillsammans med andra människor och att man blir mer tillsammans ett moment och att man möjliggör de här levnadsförutsättningarna. Än att man liksom är bara enkelspårig och tänker på sin egen karriär och hur mycket pengar jag själv ska tjäna. Ja, precis. Systemtänkande. Ja. Precis. Så med allt det här sagt så tänkte vi att vi skulle ställa vår första fråga. Ja. Vill du köra den? Ja. Så jag tänker så här. På sliden här så ser ni en bild, hoppas jag. Ska se om den hakade på presentationen där. Men ni kan i alla fall göra så här att om alla vill öppna sin webbläsare och gå in på www.menti.com menti.com så har vi en kod där. Och koden är 200105. Kan vi ta fram den där? Ja, jag håller på att se här om den. Jag skriver den i chatten också. Ja. Jag har ju den uppe här. Min ja, precis. Men den verkar inte tycka den att det är... Den verkar inte haka på i presentationsläget. Jag gör så här. Testar. Modigt. Testa. Nu då? Bra. 200105. Precis. Och sen så kan ni där utifrån den här första frågan om hur du skulle definiera equal skriva i vad ni tycker. Så får vi se om vi får upp några svar här. Så se om ni hittar menti.com och lyckas skriva i den sifferkoden där 200105. Och här, vi är ju ute efter det här lite magkänslesvaret. Liksom, så man behöver inte känna här att nu ska jag skriva en uppsats om vad det här betyder. Nej, precis. Utan verkligen bara, om jag får svara på det här top of mind. Ja, precis, vad kommer liksom till den liksom, direkt det när man hör det här? Liksom. Det här. Ja, precis. Precis, det ramlar in lite svar här. Equal rights, equal opportunities. Lika med tecken. Ja, precis. Tänker det lika med tecket kanske symboliserar ganska snyggt egentligen. Att det ska vara liksom jämlikhet och sådär. Liksom. Mm. Respekt, frihet, möjlighet. Respekt är ett viktigt ord också. Ja. Två lika med tecken. Ja, den är bra. Ja. Samma rättigheter och skyldigheter. Alla har möjligheter. Alla är respekterade. Alla har möjligheter att bestämma. Precis, lika i allt. The complete acceptance of who I am. Det är häftigt. Verkligen. Och det, jag tycker liksom ett gemensamt tema här i alla fall som jag kan utläsa lite är ju det här. Just det här med att alla har samma förutsättningar. Att det ska inte spela någon roll vilken bakgrund man har kanske. Eller liksom vilken hudfärg eller kön eller så man har. Utan att man ska ha sina liksom samma förutsättningar egentligen som alla andra. Liksom. Det är väl lite det som anspelas på här egentligen, lika i allt och samma rättigheter och skyldigheter, equal rights och sådär. Jättespännande. Vi kommer ju titta på alla svaren här och ta med oss dem. Så, men jag hoppar tillbaka här till våran presentation. En stort tack för alla svar får man säga. Ja, toppen. Super. Då går vi vidare till de områden som vi kommer att prata om idag. Man kan ju lägga på hur mycket som helst. Ni ser där i slutet så buntade vi ihop tre olika områden. Det är ju verkligen spänner över väldigt många olika, egentligen alla områden vi har i samhället gör det ju.
Men vi kommer att prata om det idag då, utifrån alltså dels då diversity och sen de här finansiella aspekterna som vi var inne lite på. Hälsan, hur det påverkar hälsan, för där finns det faktiskt väldigt stora skillnader. Utbildning och sen hur det ser ut då inom liksom, näringsliv och politik och samhälle, som vi också tycker är ganska intressant att just lägga ihop, för att vi ser att det verkligen krävs ett samarbete där för att skapa skillnad. Att det går inte att lägga den här frågan på en enda aktörsbord, utan det här är någonting som vi måste driva gemensamt, och det är det vi också ser mycket tecken på. Så det finns en väldigt logisk koppling med den sammankopplingen vi har gjort där. Men vi tar och börjar då med, eller vi ska ta en fråga till faktiskt, eller hur, innan vi går vidare. Ja, precis. Så om ni går in på samma kod där, 200105, så är fråga nummer två helt enkelt, vilka områden som är viktiga för att möjliggöra equality eller möjliggöra jämställdhet och jämlikhet. Och här vill vi också gärna höra, vilka områden tycker ni liksom är viktiga helt enkelt för att kunna göra det. Så se där om ni kommer åt, det borde vara samma. Om ni har gått in på den en gång där via webbläsaren, så borde ni kunna trycka vidare helt enkelt. Och om det är så att ni inte känner att ni har tid att skriva in alla, ni kommer, jag kan förstå att det är så många man kommer att tänka på, så tar ni dem ni tycker är viktigast. Precis, exakt. Utbildning. Det är även ett av de områdena som vi har valt på att söka in här under vår. Ja, nu kommer det upp massa grejer. Det är lite förseningar. Ja, men det är säkert det. Då ska vi se här vad vi har. Finance, parents, education, mindset, wealth, work, freedom. Social norms and values. Just det. Mm. Ägande. Mm. Lön. Men jag tycker det med mindset är också väldigt cool, för det är någonting man verkligen kan utveckla, ja, och liksom träna på själv, oavsett liksom vad man har varit med om tidigare och sådär, och alltid liksom förändra och kunna liksom bygga helt enkelt. Ja. Och även bygga in det såklart i systemet och hur liksom man tänker tillsammans och sådär. Och det är otroligt viktigt att att vara, vad ska jag säga, att kunna omvärdera sitt mindset. Mm. För det är ju ändå det märker man ju själv när man börjar ge sig in i de här frågorna, att alltså vi har ju haft de diskussionerna nu när vi har jobbat med det här. Det gäller liksom att inte säga fel, eller att man inser, man har ju med sig en hel del sätt att se på saker som ja, men som man är uppvuxen med och som har varit självklart i samhället hittills. Och som man kanske inte, som man inte är helt medveten om. Nej. Och alla behöver vi förflyttas. Ja. Men det är det där att man är van vid vissa saker så tydligt. Mm. Så att man inte ser riktigt, vad ska jag säga, utmaningarna med det. Härligt. Gud vad mycket bra grejer vi har fått in här nu. Tack snälla. Då tar vi och hoppar vidare här. Då ska vi gå in på de här områdena som vi hade definierat. Och det känns som att det är ganska mycket i linje med det som vi fick upp här också, eller hur? Mm. Så. Yes, så om vi börjar hoppa in i vårt första område där som heter diversity, så har vi helt enkelt valt att plocka ut lite intressanta spaningar och insikter helt enkelt egentligen utifrån några områden. Och det här är ju ett väldigt stort och brett område och sådär, men det här är mer för att skapa diskussion och egentligen kika på lite fakta som finns och egentligen är det allra senaste liksom. Och i dagsläget här så är det ju så att 30% av liksom styrelseplatser över EU liksom hålls av kvinnor. Och 26,1% och 22,6% har, vad ska jag säga, parlamentspositioner eller ministerroller helt enkelt i EU. Samtidigt som 32% av EU av alla
företag som startas av kvinnor. Och det här liksom lite visar ju att statistiken säger ju att liksom män sitter i en högre grad på positioner där man har mer makt och kanske mer inflytande och sådär. Och det här är ju såklart att det här ändras, men det är ändå så att det här har liksom varit någorlunda statiskt under de senaste åren. Man hade kanske velat ha en ännu liksom snabbare förändring. Och här så tas fram en rapport av något som heter World Economic Forum varje år som heter Gender Gap Report. Och de visar nu på att i dagsläget liksom med den farten man ska säga som vi har nu i förändringen så skulle det ta 135,6 år innan vi liksom har fått ett helt jämställt samhälle utifrån då kön helt enkelt. Och det här visar egentligen att även om det går framåt så är det ganska många år kvar och liksom väldigt mycket att göra. Och den siffran tycker jag man liksom lite kan ha med sig att liksom ta med sig framåt och verkligen försöka göra förändring. Ja, men och det är den här som vi någonstans går igång på. Ja. Mm. Jag kan ju känna att det här är, vad kan vara dina barnbarn? Ja, ja, precis. Ja, kanske jag får vara med om det här. Ja. Det känns ju alldeles för långt framåt. Mm. Det kan inte vara möjligt. Nej. Och jag tycker vi som har pratat så mycket om det här med corona och effekterna av corona och hur man faktiskt kan ställa, vi måste tro på människans kraft och ställa om mycket mer. Mm. Och sen måste vi också skapa system som gör att vi tvingas ställa om. För det har vi ju insett då, att systemet måste någonstans tvinga oss till omställningen. Och nu hoppade den där ner. Nu ska vi se, men lite teknikproblem brukar vi alltid ha. Ja. Men fortsätt du att prata, precis. Samuel, så ska jag pratar på här för länge. Och det som liksom, vår sista lilla box eller visade där på den här sliden egentligen är hela det här med könskvotering. Mm. Och det är någonting som liksom är liksom debatterat i samhället i stort och det är många som har mycket åsikter kring det, framförallt kanske utifrån hur man själv ser på det och sådär. Och vi tänkte väl egentligen bara här lyfta upp två lite olika sätt att tänka kring det här eller två lite olika exempel och kontrastera dem lite och sådär. Och om man kollar exempelvis då på Norge och Spanien så har ju de liksom lagfört kvotering där på styrelseplatser. I Norge har man liksom 40% av alla styrelseplatser ska innehållas av kvinnor. Och här, liksom effekten av det här har väl blivit lite olika och lite sådär ifrågasätta hur bra de har varit. Det finns någonting som kallas för golden shirts, vilket innebär att kanske färre antal kvinnor håller liksom fler poster och att antalet kvinnor då som har de här posterna kanske inte har ökat så mycket som man hade velat. Men samtidigt som vi också fått en bättre jämställdhet i många styrelser. Så att, men det har väl varit lite ifrågasatt hur bra det har varit att lagföra det. Å andra sidan då, så har det gjorts massa forskning på det här. Och det är ett svenskt forskarteam, framförallt från Uppsala universitet, som har tagit fram utifrån svensk data egentligen någonting som kallas för The Crisis of the Mediocre Man. Och det är de egentligen räknar fram och visar på i sin studie då att om det är så att man könskvoterar så är det egentligen de männen som liksom har de här positionerna i dagsläget men som kanske inte har den kompetensen som liksom krävs, så visar de på att kompetensen kommer liksom inte gå ner utan det är snarare tvärtom. Kompetensen kommer öka. Och de som kommer då liksom, vad ska jag säga, få försummas är liksom de här mediokra männen då helt enkelt. För att det finns kvinnor som helt enkelt tar de platserna och som har högre kompetens. Och den kan jag liksom länka och visa i vilken forskningsartikel och sådär det här är. Och den har också fått ganska stort genomslag och sådär. Men så att det är liksom en liten annan take och vi på den här frågan helt enkelt. Då. Intressant. Den kan vi dela. Ja. Och om vi går vidare lite på diversity-temat och kollar på etnicitet och sådär så har det gjorts såklart mycket forskning och så. Men ett nedslag där exempelvis i USA så är det så att 1 av 10 afroamerikaner idag lever liksom i ett område där som växer snabbt och där, liksom, där det händer mycket. Och samtidigt som då 3 av 5 afroamerikaner jobbar på jobb som kallas för frontline jobs här, alltså kanske som är något enklare och sådär. Och de här två delarna hänger ihop och det är lite jag vill åt här är precis det som Charlotte var inne på tidigare, att det är alltså så att man har inte samma möjligheter för att man bor på ett visst ställe och att det är liksom det systemet egentligen, ja, men man bor där man bor och där finns det inte lika många möjligheter. Och det hänger också ihop med vilka jobb som finns där. Och det här visar verkligen på den här systemförändringen som måste till, att det här är ett helt samhällsproblem och måste liksom angripas på många håll för att kunna lösas helt enkelt. Då, eller liksom för att man ska kunna ta det här
vidare. Liksom. Men samtidigt så också så att den här frågan går framåt. Det som heter FTSE Companies där, det är alltså de företagen som är listade på Londonbörsen helt enkelt. Och där så är det i dagsläget i mars nu 2021, 81 av de här 100 största företagen på Londonbörsen har nu liksom etnisk representation helt enkelt i deras styrelser. Där minst en person då inte är, liksom, vad ska man kalla den här klassiska vita mannen då, jämfört med 52 personer i januari 2020. Och det är lite som vi ser här är att det här initiativet då som har skapats som heter One by 21, det ger verkligen effekt. Alltså på ett år så har man liksom 29 nya roller tillsatta och det händer väldigt mycket. Och den liksom, takten där i förändringen har gått jättesnabbt de senaste liksom, två, tre åren. Så att om man vill skapa skillnad så går det verkligen att göra också med olika typer av initiativ och sådär. Som vi bland annat ser i det här exemplet då. Det är lite intressant apropå det här att prata med kvotering och alltså att här har man varit framgångsrik med det här och det har lyckats. Mm. Det är väl så där också att det är alltså det gäller att förstå då, vad var det för någonting som gjorde att det här blev framgångsrikt. Och kan man vad ska jag säga, hitta något sätt att likna det i de här andra initiativen också. Verkligen. Spännande. Ja, och sen så tänkte vi också bara göra ett nedslag här i HBTQ-frågan på slutet inom diversity helt enkelt. Och där ser vi såklart att det är så att den här acceptansen för den här frågan är väldigt olika, liksom spridd över världen hur man ser på det här, eller hur långt man har kommit i de här frågorna. Och bland annat så läste jag mycket om att i Afrika så är det såklart väldigt, väldigt svårt då, i dagsläget kanske kontra hur långt man har kommit i EU och sådär. Men om vi kikar på EU nu i dagsläget så läste jag en rapport av EU-kommissionen och de visar då på att 76% av EUs medborgare tror verkligen på det här med liksom lika rättigheter för alla egentligen helt enkelt då. Samtidigt som ändå 43% då, av de som har en HBTQ-hållning helt enkelt fortfarande känner sig diskriminerade. Och det här visar att det finns väldigt, väldigt mycket att göra. Och det den här rapporten säger egentligen att det har inte hänt så mycket de senaste liksom, 10-15 åren som man kanske vill. Men då har då EU-kommissionen nu dragit igång ett nytt initiativ som heter liksom helt enkelt en ny strategi för det här. Mellan då 2020 och 2025 så ska man verkligen fokusera på de här frågorna och ha med det egentligen i alla liksom beslut som man tar. Alltså där de benämner som integration is key. Alltså det här ska integreras egentligen i all politik som genomförs i EU. Och det här kanske är en liten speciell parallell. Men jag tänker, om man bara tänker hur det har varit med hållbarhet och företagande, så har det liksom lyckats komma in, alltså tar man ordentligt grepp om det, så lyckas det kanske komma in i liksom huvudfunktionen och så där på företag. Och det är lite det EU vill åt här, att nu ska det här verkligen in i liksom alla delar. Det ska inte bara vara någon sidogrej som man kanske bryr sig om lite grann, utan det ska vara liksom en main thing i all politik som egentligen tas fram och ska diskuteras liksom på alla politiska bord helt enkelt. Alltså egentligen när man tänker på de här sakerna kan jag tycka att det är så märkligt att vi lever i en värld där vi har haft en sån ensidig syn, att vi har valt ut en liten folkgrupp i världen som är, alltså hur kom vi dit egentligen kan man tycka, med tanke på vad mycket människor det finns som inte tillhör den och som inte, vad ska jag säga, vill leva det livet som den lilla gruppen gör egentligen. Verkligen. Så man kan ju vända på steken och se på det på ett annat sätt också. Men det är så spännande. Och från det då till det här som vi inledde lite grann med, just med den här finansiella distributionen då. Här är det ju egentligen ganska dystert. För att den finansiella distributionen av medel, den är ju, alltså sen 70-talet, då det var, man ska säga, den bästa nivån hittills. Och sen har det bara blivit sämre. Mm. Och det finns ju en mängd olika faktorer som driver den här, olikheten i fördelningen. Och en viktig sak med det är också faktiskt digitaliseringen och sättet att bygga bolag där man har kunnat bygga upp väldigt stora bolag på väldigt kort tid. Vi har ju pratat rätt mycket om de här fangbolagen, Facebook, Amazon, Apple, Netflix och Google.
som ju är mest av allt killar. Och det är till och med så långt. Det finns en kille som heter David Mattin som skriver väldigt mycket intressanta artiklar om vad som händer i världen och så. Och han konstaterade att det finns ju, alltså när man skulle just driva hållbarhetsfrågorna så behövde man samla 179 ledare för att faktiskt komma överens om hur ska vi driva det här arbetet, vad är målbilden och hur ska vi nå dit. Och ganska komplicerat arbete att få de här ledarna att komma överens som tog ungefär 2 års tid att komma igenom med. Däremot då när man skulle göra vissa förändringar då för techbolag, då kunde man samla 10 vita män i ett rum som hade ungefär samma bakgrund och hade gått på samma skolor. Och det räckte med att de kom överens vad det liksom gjort. Och då ska man säga att de här 10 killarna sitter ju alltså på medel motsvarande, alltså högre än världens tredje största ekonomi som är Japan. Så att här ser vi ju verkligen att alltså medlen har ju distribuerats väldigt ojämlikt och digitaliseringen driver faktiskt i den riktningen i väldigt hög grad. Både utifrån att vi är så imponerade av det här enhörningsbyggandet och någonstans liksom föder den drömmen väldigt starkt. Och sen utifrån att vi har att sättet att bygga bolagen och skala upp gör att du faktiskt kan tjäna pengar på andra på väldigt snabbt. Och nu ska man säga så att det behöver ju inte vara fel i sig. Men däremot så blir det ju fel när inte kvinnor får tillgång till de här medlen. Så det blir ju nästa fråga då. Att de som får kapital och startar bolag, det är ju bara, dels så är det då 1%, det här gjorde ju Breakit en genomlysning av här ganska nyligen och konstaterade att det är 1% som går utanför Stureplan. Och om man tittar på bolag som, där det finns med en kvinna, och då ska man säga att det behöver inte vara en liksom huvudgrundare eller den som liksom verkligen driver det här själv då, utan i själva teamet så är det 3%. Så det är ju väldigt, väldigt lite medel som går till andra än de här klassiska profilerna som vi liksom ser som de som ska bygga framgång och de man vill satsa pengar på för att man tror att det är här som det kommer hända. Så det måste ju ändras. Med det sagt så tror vi också att det är viktigt att behålla den här, vad ska jag säga, lite Hans Roslings syn på världen, att faktiskt se vad är de här små förändringarna som faktiskt sker. För vi har ju sett en rad, bara det här att det här lyfts upp på det här sättet och att man driver, det finns ju många som vi vet också faktiskt är med och lyssnar här idag, som driver den här typen av frågor i termer av olika skift, ownership eller liksom förändringar som vi tror kommer ge effekt. Och det är ju jättepositivt. Och ju mer vi kan belysa det och mer vi kan skriva om det på olika sätt och inte minst ju mer medel som kan förflyttas till nya konstellationer, desto större chans att vi faktiskt får se en kraftig förändring. Sen tycker vi också att det är viktigt, vi har ju varit inne lite på det här med Afrika och vad som händer där. Och nu ska man säga att den här första punkten med att kvinnor gör väldigt mycket av det obetalda jobbet, det gäller ju i hela världen. Och det är ju, det tycker jag också, apropå när vi pratar här med systemskifte, så är det ganska intressant att och det har slagit mig också när, alltså med kvinnor som gör affärer, att det är inte lika självklart. Alltså det är lite så här, mer förväntat av en kvinna att du ska göra andra en tjänst. Medan mellan män har en mycket mer naturlig relation till varandra. Att, ja, men du gör det där och jag gör det här och så utbyter vi liksom lite pengar mellan varandra. Det är inte lika självklart. Och på sätt och vis kan jag säga att det är nästan lättare mellan kvinnor och män. Men mellan kvinnor just så har vi ett sätt att tänka kring det här som är lite liksom utbyta tjänster baserat, vilket jag tror beror på att vi kommer ganska mycket därifrån och har ju, vi tänker inte så noga på det här att ja, men nu lägger jag så här många timmar på sköta hushållet eller barnen, alltså i Sverige idag gör vi det på ett helt annat sätt,
Samtidigt som vi vet ju att det fortfarande är så här, mm. att kvinnor lägger mer tid. Så mycket tänker vi inte på det så att vi eliminerar det. Nej. Utan det är mer att vi kanske liksom, har blivit medvetna. Mm. Och då, Melinda Gates har skrivit en väldigt spännande bok som heter The Moment of Lift. Och där hon tar upp hur otroligt orättvist det här faktiskt slår i Afrika, där hon har varit och tittat på det här. Nu får man inte generalisera kring Afrika på det här sättet kanske, men om man bara tar de här byarna som hon har studerat, så har det blivit så tydligt att där gör man ju både familjearbetet och själva alltså jordbruksarbetet. Och det som faktiskt tog dem ett ganska långt tag att inse, det var att de här männen, det var de som gick på möten, det var de som hade tid att gå på möten. Vad var de på de möten då? De blev kallade då till möten med de här stiftelserna och välgörenhetsorganisationerna. Och så gick de dit och så skulle de svara på vad de behövde och så gjorde de det. Mm. Och kom till exempel hem då hade de köpt fröer med så här mycket längre, vad ska jag säga, sädeslag. Och så fick ju kvinnorna det här och så planterade de det och så växte det upp och så insåg de att det här, våra korgar är ju anpassade efter det andra fröslaget. Så det här blir världens kaos och problem och vi har inte råd att köpa nya korgar. Mm. Så att, alltså, sådana saker hände hela tiden. Mm. Att man inte, alltså, det var liksom fel beställare. Mm. och där man då insåg att vi måste komma åt de här kvinnorna som inte har tid att prata med oss, för de har fullt upp att göra hela dagarna. Men det är de som kan ge oss lösningarna. Så det här tror vi väl också rent liksom generellt i det här projektet är lite utgångspunkt för oss också. Att det gäller ju att prata med de som är närmast problemet. Ja. Mm. För det är de som vet, ofta har ganska bra idéer om lösningar, helt enkelt. Man får inte sitta för långt ifrån och liksom peka ner lösningar. Och några andra saker som vi vill ta upp här också är ju just att, alltså att vi har ju kommit till att vi uppmanar tjejer att vara lite mer som killar i ganska hög utsträckning. Att man ska vara lite liksom, tuff och modig och ta för sig. Och nu ska jag säga så här, det är inte så att vi absolut inte uppmuntrar killar att vara som tjejer, men kanske lite mindre. Vi borde lägga mer fokus på det också, att det behöver vara en bättre balans mellan att killar kanske behöver bygga relationer och ha, liksom, det finns väldigt många fina kvaliteter från tjejer som killar också skulle behöva uppfostras mer in i. Och det finns säkert såklart massor med föräldrar som tänker så. Mm. Men om man ser på världsnivå så skulle vi kunna premiera kvinnliga egenskaper lite mera. Och sen har vi den sista punkten här, som, och den kommer faktiskt upp också i Melinda Gates bok, där hon skriver ganska mycket om det här med att kvinnor har ett fokus då på samarbete på ett annat sätt, och där män fokuserar mer på konkurrens. Och det här känner jag själv igen faktiskt, att i företagande, i näringslivet så finns det en väldigt stark tilltro till konkurrens. Att det här att man har affärsområden och budgetar och man tävlar lite med varandra hela tiden om vem som har bäst resultat. Och att det är väldigt sunt och bra för affärerna att göra så. Men det blir alltid på bekostnad av samarbete. Mm. Och det tror jag är väldigt viktigt att man börjar se, att ibland är faktiskt priset lite högt för den där konkurrensen. Mm. Att det kanske finns andra sätt att få folk att prestera bra om det är det man är ute efter i det här. Vad spännande. Nu ska vi se, klockan är 8:55. Jag tänkte bara höra, har det kommit in några frågor, Alexandra? Om det är några som kanske behöver hoppa ut snart. Ja, vi fick precis en kommentar här i alla fall från Marins Jenkins som tycker att, eller hon vill lite input då, att man kanske inte ska prata män versus kvinnor, men feminint versus maskulint istället. Då blir det mer fokus just inte på capabilities. Så det var en intressant kommentar. Ja. Verkligen. Och jag tycker också att då kommer man bort ifrån hela den här tanken på att det finns alltså två olika kön. Och det finns ju med liksom mindsetet att komma ifrån det. Liksom. Tror jag väldigt mycket på liksom, att helt enkelt se beteendena som feminint och maskulint istället. Liksom.
Ja, och en målbild skulle ju vara att det inte ens behöver in i de facken. Utan precis. Att det är egenskaper som vi, alltså lite tillbaka till det här, vad värderar vi högt? Det kan ju vara andra typer av egenskaper som är neutrala. Ja, verkligen. Ja, men vi tar lite kring hälsa. Ja, och om vi nu knyter an till det Charlotte var inne på, Hans Rosling, så är det ju faktiskt så, om vi sätter på oss Hans Roslings glasögon, så är ju jordens tillgång till hälso- och sjukvård, den är bättre än någonsin tidigare i historien. Och vi har en högre medellivslängd och lägre barnadödlighet ackumulerat jorden runt just nu än tidigare. Men det finns fortfarande väldigt stora skillnader mellan länder och det finns stora skillnader inom länder. Om vi kollar på det här måttet då, som är medellivslängd, som egentligen som speglar folkhälsan i landet ganska mycket, så har vi en medellivslängd i världen på ungefär 73 år. Och gapet där mellan de länderna som har längst medellivslängd, som är Hongkong och Japan som har 86 år, och en hel del afrikanska länder som ligger runt 54-55 år, så är det liksom 32 år det skiljer däremellan, vilket är ganska mycket. Och det vi ser här då, det är ju att de här länderna som har lägre medellivslängd, det är ju framförallt påverkat av ekonomiska förutsättningar och ekonomisk distribution, även inom det här området. Och vi ser ju också att de här länderna som har sämre ekonomiska förutsättningar har mycket högre andel av sjukdomar, både fysiska och mentala. Det är cancer, det är hjärt- och kärlsjukdomar, det är mental ohälsa. Men vi ser ju också skillnader mellan olika andra typer av grupper. Och då ser vi inom till exempel minoritetsgrupper, där man generellt har sämre mental hälsa. Och också har kvinnor sämre mental hälsa rent generellt. Mm. Däremot så har män, det är vanligt att män är missbrukare av alkohol och narkotika. Mm. Det är det enda inom det mentala som män är lite liksom starkare på, vad man ska säga. Mm. Och om vi tittar lite grann på vad det här beror på, så kan vi ta ett exempel då, till exempel ifrån under covid-19 och hela den pandemin. Och så ser vi hur det var i New York och USA. USA är ett av världens mest ojämställda länder rent ekonomiskt. Och i New York var det då i pandemins högtryck otroligt stor skillnad hur det här bröt ut. Och då såg man tydligt att det var i Bronx, det var delar av Brooklyn, det var delar av Queens, där man blev väldigt sjuka och det var hög dödlighet. Och när man tittar på det här så ser man att det är liksom de etniska minoriteterna som är då afroamerikaner och hispanics framförallt. Och de här människorna är utanför hälso- och sjukvårdssystemet. De har oftast andra generationer, de ska försörja både barn och föräldrar. De har kanske två jobb de måste åka till varje dag. De måste ta sig med tunnelbanan, och man har ju sett i studier att det var just i de här områdena som tunnelbanorna gick varma, trots att det var fullt corona på slag. Mm. Och det var här var de största spridningarna. Mm. Man är helt enkelt tvungen att ut och röra sig fast man känner symptom eller att man har någon i sin familj som är sjuk. Mm. Det var ju lite det som hände här hemma också. Men exakt, och det är ju lite samma mönster här i Sverige. Mm. Att det är i de mest utsatta områdena runt storstäderna som det har varit väldigt mycket coronautbrott och hög dödlighet också. Mm. Så att i och med corona så har liksom ljuset satts på det här, på de här ojämlikheterna väldigt tydligt. Och det har ju också visat sig med distributionen av vaccin. Mm. Där vi har liksom sett att 14% av världens nationer har fått 50% av vaccinationsdoserna. Mm. Och endast 2% av Afrikas befolkning har fått vaccin. Ja. Och det finns till och med vissa länder i Afrika som bara 0,2% har fått hittills. Mm. Mm. Men jag vill också vara lite positiv här. Mm. Corona kan vara en katalysator för en change inom det här. Eftersom det har blivit så tydligt att det är så ojämlikt, så har innovationer accelererats också. Och jag vill bara lyfta två stycken olika exempel inom det. Och då har vi Toilet Organization Foundation, som är en organisation som har
tagit fram lösningar för digitalt vatten och sanitation i drabbade områden. Och de här har bland annat då buteljerat vatten, men också mobila duschar, mobila toaletter. Och de gör så att människor kan själva med sina mobiler få tillgång till det här genom att bara köpa med ett knapptryck. Det har varit system som har gjort tidigare att det inte har varit så lätt att komma, liksom, kunna köpa det enkelt direkt för en individ. Mm. Och de här möjliggör det, de kommer ut till människorna. Mm. Och de har också reningssystem med hjälp av olika sensorer som mäter hur man renar vattnet. Så det här är jättehäftiga lösningar. Och det här har accelererat under corona. Och sen vill jag också bara slå ett slag för Global Shapers Community, som är ett initiativ av World Economic Forum som nu också sprider sig världen över. Och det här är en organisation som satsar på unga människor och unga människors hälsa, individuella hälsa. Hur ska man liksom kunna nå sina hälsomål som ung individ? För det är där man kan påverka mest. Så det är en jättehäftig organisation. Finns i Stockholm bland annat och 152 länder. Häftigt. Och hälsan är ju grundläggande för, vad ska man säga, för de här kanske lite mer nya värderingarna och nya mål, att vi verkligen väver in den tydligt i vad det är vi eftersträvar också. Ja, vi kanske bara kan nämna där också att det är många individer som liksom Melinda Gates till exempel, som har varit jätteengagerad i att hjälpa de här fattigare områdena med vaccin, och även Greta Thunberg och så. Att det är på många olika håll. Men alldeles för lite. Alldeles för lite. Så man ser ju att det ordinarie systemet supporterar ju inte det här. Nej. Utan det blir ju då, vad ska jag säga, enskilda insatser. Ja. Och det är inte så det ska vara då. Nej. Ska vi köra lite utbildning, Alexandra? Ja. Och det här var ju ändå ett av områdena som vi såg mycket där i första frågan också, Mentimeter, som kom upp. Både education och skola. Och positivt att börja med här är väl att det är ju fler som går i skolan idag än någonsin tidigare i vår historia. Och ni ser där att utvecklingen har ju sett väldigt positiv ut. Genomsnittligt, det globala genomsnittet då på antal år hur man går i skolan har ökat väldigt mycket. Och man estimerar nu att 2050 så kommer det ligga på då 10 år i skolan. Och det är ju väldigt högt. Så det är mycket som händer där, vilket är ju fantastiskt. Men samtidigt så är utbildningsinitiativ också lite kända då för att ta ganska lång tid. Och generellt brukar man säga att ett initiativ som startas då, någon typ av policy i high school, tar ungefär 12 år innan man ser en effekt sen i samhället av det här. 12 är bättre än 135. Ja. Hans roslinkas ögonen. Det är riktigt mycket på gång. Nej, men såklart, det är ju bra. Men det är också svårt då att utvärdera vilka initiativ som är bra och inte. Ja. När det tar så lång tid. Om man kanske börjar liksom i ett land och vill ta det vidare och sådär. Men en annan central del också som jag vill lyfta här med utbildning, tyckte jag också lyftes med Mentimeterfrågan, det är det här med growth mindset. Att vi har ju ett så här växande behov av livslångt lärande. Och det påskyndas ju också av den snabba utvecklingen som sker nu. Och att man måste kunna lära sig, lära om sig, lära på nytt. Och att det här är inte bara i liksom grundskolan, utan det här är något som alla måste anamma. Som är en central del av utbildningsområdet egentligen. Och en till aspekt som också vill lyfta här, det är lite den här länken till den finansiella delen. För det finns mycket studier som visar att de länderna som har starka utbildningssystem tenderar också väldigt starka finansiella sektorer. Och här är en av de faktorerna som identifierat är just att om en stor del av befolkningen förstår de här matematiska principerna så är det också lättare att bygga upp den delen av arbetslivet och sektorn. Så ja, jag tror vi kan gå vidare här. Får jag bara säga en grej som jag tycker är intressant med det här? Det jag tänker på är att det här borde finnas en möjlighet för väldigt utsatta områden att via sina mobila devices kunna utbilda sig om man hjälper dem på olika sätt och möjliggör det. Så. Ja, men verkligen.
Om de har mobila devices. Ja. Alltså det är ju väldigt mycket mer utbrett idag än tidigare. Ja. Men det är klart att det har inte nått 100%. Det har det verkligen inte. Nej, men så är det ju. Och det kan väl också koppla tillbaka lite till vårt förra seminarium. För det är ju också en del av den här utvecklingen som sker nu. Att det är mycket disruptiva tekniker också. Mm. Så här har ju AI också en väldigt stor möjlighet att bidra. Mm. Och genom att då automatisera det här och liksom bistå lärare. Man kan få tillgång 24/7, men som du säger så kräver det ju också att alla har tillgång. Mm. Så att det finns en del som menar på att det faktiskt kan öka gapen. Mm. Framförallt om det blir liksom såna här riktiga high-tech som kanske är svårare att anamma. Mm. Men det finns mycket att göra där, tror jag. Mm. Det är verkligen möjlighet. Ja, för jag tänker, alla vet ju vem typ en fotbollsstjärna är. Om det kan vara en educational star eller någonting som liksom blir en influencer. Ja, verkligen. Som man bara, gud, jag måste. Så det är microlearning. Ja, verkligen. Ja, men vi går vidare lite då. Och ja, det vi vill lyfta framförallt också med så här betydande framsteg som har gjorts på det här området är ju dels att andelen barn som går i skolan har ju då ökat väldigt mycket, vilket är jättekul att se. Men vi har också minskat gapet mellan andelen då tjejer och killar som börjar i skolan. Så idag är det ju två av tre som har uppnått gender parity då av länder i världen. Det vill säga då att lika många tjejer och killar börjar grundskolan. Och det är ett index som OECD gör som heter Gender Parity Index. Men bland de här länderna då som inte har uppnått det än så ser vi ju då framförallt Afrika, Mellanöstern och Sydasien. Så det finns ju fortfarande framsteg att göra. Och totalt då så är det ju 5,5 miljoner fler tjejer som inte börjar grundskolan än det är killar. Så att det är fortfarande en bit att gå. Mm. Men det är också intressant att se då när man pratar om andelen som istället börjar gymnasiet så är det ju många länder det omvända sambandet. Att det faktiskt är fler kvinnor som börjar gymnasiet. Och globalt så slår det till och med över att globalt så är det fler kvinnor som börjar gymnasiet. Vilket är ju numerärt då eller? Alltså, ja, andelsmässigt. Ja. Mm. Men räknar procentuellt. Mm. Ja, procentuellt. Ja. Så det är ju häftigt att se, men vi ser ju liksom, trots det då att det finns ju att kvinnor är fortfarande underrepresenterade i högre positioner och det här women leadership gap är ju väldigt omdiskuterat också. Mm. Så att trots liksom, den utvecklingen så krävs det andra initiativ också för att verkligen få skillnad högre upp. Mm. Ja, för där kommer man ju in på de här frågorna också med att kvinnor ändå liksom blir gravida och föder barn och alltså som fortfarande är alltså det händer ju där mitt i karriären och stoppar ju faktiskt upp för en hel del ledarjobb och sånt fortfarande i alldeles för hög utsträckning. Ja, verkligen. Och det där är också intressant för att det finns ju också en del studier som visar på just att utbildning av kvinnor leder till andra också positiva effekter i samhället i stort. Mm. Och det är ju fördelar som går som är så här, utöver individen och kanske ett specifikt litet samhälle och istället får en betydelse för kanske den mänskliga utvecklingen och ekonomisk utveckling och demokrati. Mm. För det finns bland annat studier då som har visat att kvinnor som har högre utbildningsnivå, de föder färre barn, de lever längre och får ett högre ekonomiskt välstånd. Mm. Och här handlar det också om att de får en förståelse för, apropå de här sädesslagen då med korgarna, att de får en förståelse för hur de ska hantera familjen och få ihop det. Mm. Vilket driver en ganska liksom, häftig utveckling. Mm. Ja, så att det är häftigt att se också. Mm. Ja, det är viktigt också att ha så här förebilder som har någonstans kan visa vägen och så. Mm. Samtidigt som jag ska säga att jag tycker att det vi kan inte tänka så att man ska få fram, för det blir också en sån här försening. utan vi måste liksom se över hela systemet för att förstå hur det faktiskt påverkar. Ja. Jag tror vi är ju lite över tid här, men som sagt, de vi har kvar tycker vi är kul att de hänger kvar. Och sen så spelar vi ju in det här så det ligger på hemsidan och YouTube och Spotify och sådär. Så att man kan ju lyssna färdigt om man inte
hinner vara med längre. Mm. Men vi har lite avslutande bilder kvar här och en fråga. En del i det här som vi har pratat, alltså, som jag, egentligen, det här har jag följt under väldigt många år. Det finns ju någonting som görs då årligen som är en World Value Map, där man tittar på det här med just värderingar. För värderingar är ju en viktig del i de här jämlikhets- och jämställdhetsfrågorna. Och där vi ju har sett egentligen en ganska konstant bild som just handlar om, för den här mäter ju då om man har en traditionell kontra en mer sekulär liksom syn på värderingar. Och om man har mer av någon form av liksom överlevnadsvärderingar eller om man faktiskt självförverkligar sig. Och då brukar man mappa ut de olika, vad ska jag säga, det här blir ju utifrån religioner egentligen, var man hamnar någonstans. Och skulle man mappa ut Sverige specifikt här, vilket man också, det finns en karta som just lägger ut länderna, då får man också upp det här att Sverige hamnar väldigt långt ut i kanten. Och vi är ju då, alltså slutsatsen man drar av det är ju också faktiskt att det är ganska svårt att integreras i Sverige, för vi blir ganska konstiga i förhållande till andra länder. Och det, så är det ju när man, jag menar jag själv som har bott en hel del utomlands, så är det ju så att jag brukar inte prata så mycket om religion och så, för jag inser att om man inte är så religiös i många länder så uppfattas det som otroligt märkligt och ganska livsfattigt sådär, ja. Som stackars dig om du inte har någon andel. Vilket jag måste säga dessutom att jag också kan känna vad ska man säga, nej, men att det där fyller ju någon form av rum i människors liv som är ganska viktig och som ger en dimension som då i Sverige, där vi kanske inte har med oss det lika mycket i vardagen, vi saknar lite. Ja. Och där vi då, om man faktiskt på det här lägger på då den här Maslows trappa, för det tangerar ju faktiskt det ganska tydligt, framförallt i den här axeln då som handlar om det här lite mer överlevnadsmode kontra självförverkligande. Så kan vi också konstatera att när man kommer upp där på den här självförverkligande nivån, som nu har ju den varit ganska, vad ska jag säga, nästan uttryckt som någon form av målbild dit man vill nå. Men vi kanske också kan konstatera att är man på det steget så har man väl en tendens att kanske bli ganska egoistisk och tänka utifrån sig själv och mitt. Och att vi behöver tänka om. Alltså vi behöver lite nya system för våra tankar kring värderingar, och där vi har kanske lite bredare syn på, som integrerar andra människor än oss själva. Men Charlotte, kan det inte vara lite så att högst uppe där kan man vara lite ensam också? Ja, och jag tror att det faktiskt kan bli lite väl mycket fokus på sitt eget förverkligande. Och inte så mycket på övriga världen. Och nu, det ska man väl säga apropå, vi har pratat lite om de här vad ska jag säga, miljardärerna. Och det ser vi ju att ganska många av dem ägnar sig åt någon form av filantropisk verksamhet. Men vi noterade väl att till exempel Elon Musk, han gjorde det när han när han blev rikast och drog han igång sitt initiativ för att känna pressen. Så att det gäller ju att det är genuint också. Sen ska jag säga så här, att genuint eller inte, det är väl jättebra om det sker. Så det, kanske oavsett är bra. Men det är nog en stor fördel om det finns ett engagemang och att det finns med sen tidigt. Och sen att vi kanske har liksom system som underlättar för hela vägen. Det behöver inte vara just när du har nått den nivån. Nej, men precis. Men ska vi säga något om det här med politiken? För där har det ju hänt lite spännande saker. Ja, det vi kan nämna lite grann här är ju att om vi kopplar an till den här kartan som Charlotte visade tidigare, så ser vi ju då att uppe i det här högra hörnet, som är ganska högt upp på trappan också, så har vi ju en rad yngre politiker och lite mer diverse i ett antal länder, vilket vi tycker är väldigt intressant. Och jag vet ju att Charlotte pratar ju ganska ofta om Jacinda, som du tycker är lite häftig. Jacinda och Alexandria, jag följer ju dem. Jag var ju lyssnade på Alexandria i Austin, precis.
Ja, men hon var så fascinerande. Och hon har, alltså det här var ju då i USA, och jag inser ju att, och det tycker jag är, det är en sån sak som vi ju också har diskuterat, att en utmaning med det här när vi pratar med equality och liksom, det är ju att det blir väldigt lätt politiskt, att man börjar liksom tänka i, aha, men är det här liksom, är det socialism, kommunism? Just det. Och där jag faktiskt kan känna att man nästan, det som blir tydligt är också att de politiska ideologierna, de är ju ganska gamla. Och man kanske skulle ta ett grepp tillsammans kring, för det blir och någonstans är det så att när man pratar om det här med att det ska vara att många ska få del av någon form av gemensam kaka, då åker man in i lite så här kommunistspåret. Men sen är ju frågan liksom, hur har man tänkt att ta sig dit? Och det kan man ju faktiskt göra på väldigt många olika sätt. Man behöver ju inte liksom skapa ett bidragssamhälle eller någon planekonomi för det. Det kanske finns, alltså, vi har verktyg med digitalisering, teknikutveckling. Det finns helt nya sätt att göra saker. Vi kanske måste liksom fräscha upp de här gamla ideologierna och fundera över vad står de för, och är det ens, liksom, är de ens relevanta i den formen de är idag? För det kanske också är så att vi har sett det sättet som de har uttryckts på som blir vår bild av vad, liksom, hur ser ett samhälle ut med en viss typ av ideologi som grund. Kanske inte skulle ända upp där idag om vi liksom gjorde det igen. Så att här finns det ju jättemycket saker att diskutera. Otroligt känsligt ämne, märker man, så fort man tar upp det här med någon. Och att det är så lätt att man hamnar in i hur det har varit tidigare hela tiden och drar paralleller till, ja, men då är du så, eller då gör du som dem. Ja, precis. Men det intressanta då med Jacinda, tycker jag är väldigt spännande med hennes där happy index och, som har ju en helt annan, vad ska jag säga då, inkludering av fler värden i samhället än BNP som de flesta andra länder styrs av. Och det är ju flera andra länder också som har plockat upp det här med det här tänket kring happy index. Så det, jag tror att vi kommer att se mycket mer av att man testar andra liksom, bredare sätt att bedöma var vi liksom, mätas av. För i slutändan så kommer man tillbaka till att det är väldigt mycket mätningar av olika saker. Och att det nog är ganska viktigt. Det här vill vi se mer av i Sverige också, eller hur? Precis, ja. Jag är lite förvånad över att inte vi ändå har liksom, drivit de frågorna mer. Sen har vi lite företagsledare också. Som sagt, Elon fick hänga med där. Han har startat lite initiativ nu. Melinda och Bill Gates, som är väldigt kända. Jag har lyssnat på Melinda också. Jag tycker hon är hon är väldigt engagerad och driver ju egentligen både utbildning och empowerment av kvinnor. Och, alltså hon driver flera olika spår här med finansiell distribution också. Och så har vi vår Greta såklart, jätteviktig förebild och så ung hon är att hon är så påläst och också så medveten i vad hon väljer att satsa på. Sen tycker vi att det är också viktigt att lyfta att det finns ju som Gwyneth Paltrow i sitt företag Goop, som faktiskt också, det handlar väldigt mycket om att driva mer ett livsstilsföretag för kvinnor, där hon lyfter saker som är, alltså både säljer produkter och lyfter ämnen som kan vara ganska provocerande, men som faktiskt liksom ligger ganska nära ett annat sätt att bygga bolag på, och kanske saker som kvinnor uppskattar och som inte finns i många andra bolag. Så vi ser att det tar sig faktiskt lite andra uttryck. Samma med Gunnil Stordalen, är också en sån som verkligen som har en viktig mission med sin EAT Foundation och vill liksom förändra en viktig fråga, men att göra det också på ett sätt som verkligen påverkar företag och människor. Så det händer ju en massa saker och någonstans så hoppas, och det finns ju massor med mer, så att om ni har tips på olika initiativ och så, som vi borde ha med oss i det här, så får ni jättegärna komma in med det. Och så vill vi att ni ska svara på, om vi har några kvar här nu, så vill vi att ni svarar på den här sista frågan nu då, som handlar om vilka områden är viktigast för att starta en snabb förändring.
För nu vill vi ju att det här ska gå lite snabbare framöver. Mm, precis. Var ska man börja någonstans? Mm. Verkligen, så då borde det gå bra att använda samma kod och inlogg helt enkelt som tidigare där på menti.com. Och sen så borde ni se frågan där och kunna skriva i era tankar. Och nu är det bara lite fördröjning här med min dator, men snart så. Spännande. Mm. Intressant ändå att det blir så sekt så fort man är i ett sånt här, ja, precis, system. Just det. Vi får två svar. Ja, education. Utbildning. Mm. Ja. Det är viktigt. Mm. Verkligen. Man kanske, för det är väl också så här, det är ju kanske också lite snävt att säga utbildning och bara tänka på skolan. Att det är ju, utbildning kan man ju göra på många fler sätt. Mm. Och om man nu tänker utifrån det här med growth mindset och lära sig hela livet, så är det klart att man kanske skulle kunna få en total effekt över hela befolkningen med andra typer av utbildningsinsatser än det som sker i skolan. Ja, det är streaming knowledge. Ja, precis. Där kan vi göra en insats. Precis. Men jag tror att vi, som sagt, man får jättegärna skriva in lite saker här, men vi är nog, ska avrunda här lite grann. Vi tackar så hemskt mycket för uppmärksamheten. Och vill man nu vara med i det här projektet som vi kommer att driva här under kommande år, då kommer vi helt enkelt att göra djupdykningar in i de här olika områdena som vi har pratat om. Kanske ytterligare områden också, det får vi se lite. Det är därför vi ställer de här frågorna och är öppna för att det kan vara helt andra saker än vad vi har sett hittills. Och hör av er till oss, Niklas Wallin, niklas.wallin med stor, vad heter det, W, @imi.se. Och ja, bara säg att ni är intresserade. Dit kan ni också skicka rapporter och underlag eller tips eller ja, vad ni tycker att vi borde ta del av. Och då blir vi jätteglada. Ja, och sen så tänkte jag faktiskt skicka ut lite frågor från oss som är lite mer djupgående till alla som har angivit sin e-postadress. Och då är vi tacksamma om man kan lägga några minuter att svara på dem, där man kan tänka till lite mer kring de här frågorna. Mm. Tusen tack för att ni var med. Vi ser fram emot att träffa er om en månad igen. Ja. Hej då! Hej då! Hej då. Hej då.